Varierande snödjup om man säger så. Där var det ingenting. Där de driva. Där vid bilarna ingenting. Och sen så, det syns inte med bakom bilen och driva också. Aj. Hundan gillar det i alla fall. Ja, jagar allting, varenda snöfling. Ja. Där är ingenting. Sen kommer mer driver. Usch. Det är i alla fall lite lågt. Ja. En kväll. Lätt. Ville, Ville. Inte där då. Kom. Kom till vägen. Ja. Aj, aj, aj. Han älskar sig den lilla pojken. Jajamän, Bobbe. Det var lite svårt. Alltså. Aj. Det snöar sig. Bobben är glad. Bobben är glad. Åh, lycklig Bobbe. Älskar snö. Pappa älskar inte lika mycket. Aj, aj, aj. Aj, aj, Bobben, vad hittar du snö? Vad hittar Bobben? Aj, aj, aj. Ville, här är det snö. Ja. Kom nu pojk. Ville, Ville. Kom nu. Hoppa i här. Ja. Här har du mycket snö. Aj. Okej. Det är stor där det är. Gå i här. Det är bra. Duktig pojk. Ja, duktig pojk. Aj, aj, aj. Snö. Nej. Väldigt ojämnt fördelat. Där var det mycket snö istället. Bilarna ser mer ut som igel. Ja. Och hus. Ja, de är hemma och vill här. Bra gjort. Vill du vara ute? Ja, det är snöhunden.